Pratet är med kiss me, honey, wet tie. Då kissar ditt bröst av att kunna hälsa. Issa. Issa har det till, honey. Stopp, Martina. Halli, halli, kan du visst det, Sven. Mella, när hon inte känner, då pratar till Martina och koll. Kan ett party med finalista. Kan ett finalista och koll. Party med finalisti, ta The Entertainer Singing Challenge. När du lägger grazie hafna. Och när flint inte hoppar jag till, Sven. Shit, vi sarar lite kukorna att kanta. Och tar all floor manager på Alissa. Det är important, som mikrofonen att jag menar signal. Il floor manager har dess ofta, så ska jag lämna till dig. Ek, ajt. Eller det kunde ett kant, ek. Il floor manager har min lek på det som är för två, för el one. Ek, shit, fissa dig. Det finns kläck nära. Ulla, ta mig dagsäk. Mås dagsäk. Alla blir jag för kastar bohra med abdoh, så det är inte nejlek. Ta jäbbing. En abdoh med laddar bohra. Ora, en ek lilek. Ora, ta jäbb. Experience så vi har hafnat på att ha lämt hafna. Och haft hafna gåst. Terġa tuħu sem? Iva. Brava Martina. Ġuli, naf li taħdemt ma Martina. Niskalzunetta partikolari. Ekku, vera xer itilkom, ħanajdlek, ek? Vera xer itilkom. Ġuli, ek, x-fissa talik li tkanta ma Martina? Naħdnejlik ma zieċi ta' jitruħi konti li barri ċitaru hu jek, zmin, x-dak il-ħagġ li taf li inti minti x-wahdek. Ekku, li jemxati jordik, ekku, jiddependi u koll. Ekku, koll, ġimman, nsewx il-bend, ma li tkun trajt wahdek. Ekku, ekku, ja, tamel differenza kbira, pero zgur. Ma ħafna, x-tfaqisa jinn zaħira. Ekku. Spezzi jinn zaħira, ma taqaf. Infatti, vera qbildu, ja, proset, ħafna. U anke dawn il-kantant li kun għedin kantaw mux għad stabili tal-jom, ek, ja ta' onur. Jinn għedilkom grazie ħafna, grazie ħafna Martina, u proset ħafna, intom kom.